Hej och välkomna till ett nytt avsnitt med Purple TV när jag sitter här med Youngblood. Tja! Hur är läget? Det är bra. Va? Det är tidigt. Va? Är det tidigt? Ja, jag förstår. Månar, vet du. Jag är värdelös på det. Så grabbar, berätta lite så här. Är ni taggade? Är ni på G för ikväll, eller? Ja, vi är avstaggade. Allihop. Det känns bra. Ja. Men ni är på G. Ni är taggelito för ikväll. Ja, jävligt taggelito. Ja. Jag fattar dig, broder. Men, ni har sett de andra nu, band, hur känns det då? Är det med konkurrensen liksom? Har ni spanat chicksen? De är ju grymma. De är grymma? Ja, de är det. Ja. Vilka tycker du? Jag tycker Molly sin låter jättebra. Molly? Molly sin låter jättebra. Ja. Vilka? High five på den, eh? Hej! Men ni är ett boyband. Vad har ni för förebilder i boyband? Är det lite NSYNC på er eller lite Backstreet Boys? De är grymma. Det är det? Ja. Jag tycker NSYNC i alla fall är skit. NSYNC, ja. Lite New Generation? Jag vet faktiskt inte riktigt vilka det är. Är det ett boyband eller är det... Ja. New Generation? New Generation på 78. Alltså vi är födda på 90-talet allihop. The Osmonds? Med Z? Nej, men det låter inte för... The Monkees då? Det räknas ju som första boybandet. Har ni tagit någon inspiration därifrån? Monkees? Ja, jättemycket. Vad då för? Allt. Allt? Fast va? Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Ni vet inte vilka det är heller? Nej. Okej. Okay. Är det djur eller? Nej, men det var första boybandet ungefär. Ja, okay. Shit pommes frites. Take that. Bra. Ja, det vet du vilka det är. Bra, det vet ni. Ja. Okej. Okay. Robbie Williams. Nej. Ja. Så jävla bra. Okej. Det roliga är att jag har ingen fråga till det. Jag vet inte vad jag ska fråga. Okej. Vi kör vid. Kom igen. Okej. Ja, förlåt. Men ska ni ge allt? Vad är det liksom? Kom igen. Respekt, kom igen. Är det full on ikväll eller? Ja. Vad händer på efterfesten? Vad ska ni? Get some booty. It's the women we like. Get some booty. High five for them. Woo! Ja, men jag vill i alla fall tacka att ni kom hit. Tack. Lycka till ikväll. Fan vad roligt att ni var här. Ja. Ja, att ni fick lära känna er lite mer. Tack. Tack. Räcker det eller? Nej. Okej. Okay.